Välkomna till Starcar Sweden, ett helt nytt avsnitt. Idag är det massor som pågår. Det kommer vara två olika vloggar som spelas in på samma dag. Vi ska separera videorna. Vi ska åka nu till Tumba, där Mos bil ska lackeras. Så vi kommer hålla på med Mos bil. De har kört dit den redan, jag slutar precis jobbet. Så jag ska åka dit och möta dem. De har bärgat dit den, alla delar. De ska börja preppa. Imorgon kommer den lackeras. Sen när vi är klara med det, då dundrar vi bort mot garaget. Då kör vi en annan vlogg. Och det kommer komma en separat video på det. Och då ska vi lackera min E30. Och jag är så jävla taggad, för båda bilarna kommer vara klara den här veckan. Ja, det är bara att köra igång. Så, då är vi framme vid lackverkstaden. Jag kommer med Huddinge Billack som ska lacka hans bil. Är du taggad? Det är bra. Jag är helt så, jag har sovit en timme i natt. Ja. Jag vill fan gå in och kolla hur det ser ut när de har tagit loss alla delar och grejer. Ja, men det, vi ska göra det snart. Ja. Bilen står ju där. Fan. Vi kan gå och kolla på den. Så får ni se. Ni har ju sett den i garaget preppad och så. Men nu får ni se den verkligen. Stunden innan lackeringen. Jag sket på mig när han hämtade den. Jag vet inte, jag tycker det är läskigt att åka bakom. Ja, så här står den. Så klart ska ju delarna plockas av, va? Ja, det allt ska lackas på allt insidan ska, av skärmen, allt. Ska, så det kommer in lack överallt. Men jag har ju satt dit allt med en skruv. Ja. Så allting här ska fixas. Sen kommer vi att byta ruta. Vi kommer filma där inne, men vi ska försöka fokusera bara på Mos bil. Eftersom vi kan inte filma runt där inne. Det är andras bilar och det är liksom kundbilar och sånt. Så det är lite... säkerhetsaktigt, men vi försöker filma så gott som det går. Så kan vi lägga kameran mot lackboxen, eventuellt lägga den inåt i. Jag har med GoPro också, det kanske funkar. Men det blir ju imorgon som det ska lackas. Men det kommer preppas nu, så ni får se den innan prepp. Sen när den lackeras, och sen så rullar vi ut den i solen. Och så får ni se den färdiglackad, klar. Första gången vi ser den så här. De ska plocka isär den nu. Mo, är du taggad? Ja, jag är trött. Den ska plockas isär, allt ska ta loss. Allt ska loss. Sen, det är sista gången ni ser den här färgen. Imorgon kommer ni se den helt preppad för lack. När den är avtagen och allt är upptejpad och maskerat. Sen ska den in i lackboxen. Nu tänkte jag rulla vidare mot garaget och ska börja med min lackning. Hur känner du här med allt? Här är äntligen tillbaka till dag två. Nu jävlar ska Mos bil lackeras. Det är så sjukt nice. Jag är hypad. Ända sedan igår vi lackerade min bil efter att vi hade varit och maskerat hans bil. Och min bil är klar nu, förutom små delar. Men idag ska hans bil lackeras helt och hållet. För fan vad grymt det blir. Alltså, färgen på min var ju grym som fan. Vi får se hur hans gråa färg blir. Jag tror den kommer bli riktigt grym också. Gör en tumme upp för den här videon och gå in och kolla på min video om ni inte har sett den, när jag lackerar min bil. Det här kommer bli grymt, jag vill se Mos reaktion också. Och jag hoppas att vi får stå in i båset och filma, eller om vi kan stå utanför. Det här kommer bli riktigt grymt, vi är strax framme. Vi är här vid Tumba. Så vi filmar när vi är framme, det här kommer bli, ja, jag är hypad som fan. Båda helt fina, lackerade till nästa sommar. Det här kommer bli grymt, häng med. Är du redo? Nej, jag är trött. Va? Jag är trött. Jag är trött. Du har inte sett? Nej, så här ser den ut nu när den är maskerad. Lite skillnad från hur vi maskerar. Det ser mycket proffsigare ut. Allting är ordentligt. Vi gjorde ju rätt så ordentligt, du och jag också. Ja, det var kvar. Ja, jag vill inte filma runt för mycket här inne. Som vi nämnde tidigare, vi vill inte filma allas regnummer och sen... Ja, som sagt. Men färdigpreppad, samma som min. Fast ännu lenare och finare. Hur står det här? De kommer ändå torka innan de lackerar. Jo. Va? Hur ska du köra in den då? Det här avgåsröret borde ju behålla i alla fall. Värsta sidokjolarna. Nej, men det här blir skitnice. Så strax ska den rullas in. Så ska den lackeras. Av arbetena de gör. Man ser sig själv. Dags för en moppo. Nu är det dags för Mo att köra in bilen. Så jag vet inte hur... Mo, ser du framåt eller? Ser du framåt eller? Jag är framåt. Ska vi berätta
hemligheten? Eller ska de få se det sen? De får se det sen. Va? De får se det sen. Jag är så jävla hypad. Det är ingen som vet. Jo, han vill inte vara med heller. Det är några som vet. Ja, några vet, men nej, inte du. Alla. Det kommer bli sjukt där alltså. Konstig färg då. Ja. Konstig färg. Ja. Men grått blir nice alltså. Det är ingen fel på det. Vi har maskerat som galningar. Nu ska vi äntligen in här i lackbåset. Vi har maskerat alla dörrar. Han som ska lacka bilen. Vi håller på med det här. Det här var inte klart igår. Det tar lång tid. Nu ska vi torka av och fixa. Förhoppningsvis ska jag stå här inne i hörnet och gömma mig. Så kan ni få lite filmer. Men det blir grymt. Han kommer köra någon sealer innan på hela bilen. Må, är du taggad? Det är snart dags. Ja, det är fan dags snart. Jag vill vara här inne. Jag med, men egentligen ska man inte stå här inne och damma med vanliga kläder. Man kanske får låna någon roll och stå här inne och filma. Färgen har fått blandas här inne också. Han håller på med... Jag har fått skaka runt här inne. De kör med grymma färgpistoler. Satana. Sådana här skulle man haft i garaget. Men det blir nice. Vi får se. Det är lite högljutt här inne, men jag hoppas ni hör mig bra. Men snart är det dags. Vi kommer filma utifrån istället för inifrån. Det är mycket bättre så det blir bra finish på grejerna. Vi får gå runt lite grann här så kan vi kommentera och se vad som händer. Han med den här grundsealern eller vad man ska säga. Och kör, han är så jävla snabb alltså. Vart lite grumligt att filma ifrån, men det blir nog bra ändå. Jag ska försöka filma så gott som det går liksom. Ja, där uppe ser du bättre ut också. Ja. Han är sjukt på lackerad. Det ser så lätt ut. Själv stod man helt stressad igår. Det gick inte att filma så bra här inifrån. Men jag vill inte stå där inne. Jag har inga kläder eller mask eller någonting. Så vi får filma lite där det går att filma. Jag vill bara se färgen sen. Men han kommer ju inte köra som du. Vadå? Det blir ju, vad heter det? Ja, han kommer köra... vi körde, vet du, blandad. Han kommer köra, vet du, först basfärg, sen klarlagt på det. Så blir lite annorlunda. Men... Men vi har inte berättat vad det är för färg, va? Nej. Grå ju. Grå. Vi ändrade oss i sista sekund. Så ni får se vad det blir för färg. Det blir en liten surprise. Det här är inte färgen då, så ni vet om det. Jo. Jag har spelat loss på kontoret. Sjukt jävla smidigt ser ut när han gör alltså. Och använd alltid mask, oavsett om inte han gör det, så är det eget ansvar. Det är bra att ha, men alla väljer själva. Hej, nu får ni se vad det ska vara för färg. Och ni kommer säkert känna igen den. Det blir exakt likadan färg som det blir på min bil. Mo! Mo! Kom och kolla! Vad fan? Ska du köra samma färg som mig? Samma färg? Can you give me one shot? Han kunde inte bestämma sig. Jag vet inte om det var jag som övertalade med bilderna. I början, innan du tänkte göra den färgen, ja, så ville jag... Du skickade, jag skickade bilder till honom. Jag skickade, vadå? Ja, oh, thank you. Det där är receptet om ni vill göra likadant. Jag fattar ingenting, jag vet inte om ni kommer stå det eller. Här är koderna, alltså olika koder. Ja, oh, vad det ska blandas med. Men det blir nice, alltså vi har sett lite bilder, jag har skickat över till honom. Till slut så bestämde vi oss, vi kör likadant färg. Det kommer bli riktigt grymt. Men varför kör du den färgen?
När du skickade den första gången på den ja, där. Ja, jag skickade ju. Det är som jag berättade, jag hittade en bil för typ så här 3-4 år sedan. Så han ville lacka sin bil, jag hade inte tänkt lacka min bil. Så jag bara, men gör den här färgen, den är grym. Sen till slut hittade vi färgkoden. Och det kommer bli grymt alltså. Men vi får se när han slutar på. Det kommer se olika ut på både hans bil och på min bil. Det är två olika bilar. Med lite mer former och sånt. Så det kommer bli grymt. Galet alltså. Jag tycker det ser så jävla bra ut. Det är samma färg som min alltså. Det är fan, det kommer bli grymt det här alltså. Mo, kom och kolla. Kolla på dörrarna. Vad tycker du? Sjukt. Jag står som ett barn och kollar in. Jag vill också, men jag måste. Man vill gå in och känna på bilen. Men ja, det här kommer bli. Vi går in efter att han sprutar klart. Jag ska inte bara tjata ut med att han står och sprayar. Det är rätt så coolt när man ser när färgen kommer på. Men ja, vi kan gå in sen och kolla ordentligt. Det är bara första lagret också. Det är lite högljutt. De arbetar ju. Så jag hoppas ni hör mig tillräckligt bra. Vi får ta det så gott som det går. Ni ser, det är inte helt bakat. Det är fan riktigt jävla varmt här inne. 60 grader. Men det har varit grymt. Det blir lite annan kulör med bättre ljus också. Och klarlacken suger upp ljuset mycket, mycket bättre. Men det ser riktigt jävla bra ut. Det är lite varmare än garaget. Ja, det är fan 60 grader där inne alltså. Det ser grymt ut. Allt är grymt jävla finish alltså. Men jag tror att när det är bättre ljus på min bil så kommer man se också annan färg än det som är inne med tre ljus. Han är grym på att lacka. Basta! Det ser riktigt jävla bra ut. Ja, jag hoppas ni är nöjda med det här. Jag tror Mo är riktigt nöjd i alla fall. Ja, nu ska vi bara rulla ut bilen. Så får ni se den här inne i lokalen. Det är jävla varmt där inne. Det är 60 grader. Kanske 50 grader, 61 grader. Den ska kylas ner och sätta sig lite grann. Sen så rullar vi ut den hit. Då får ni kolla på den. Så får ni se ännu bättre. Fan vad varmt det är där inne. Men det blev riktigt jävla fint, Mo. Riktigt jävla. Så, nu ska ni få se. Resten av delarna ska åka in på lack. Nu får ni se när alla dörrar är på. Shit, vad grymt det blir alltså. Det här blir galet. Får se om man vågar parkera bredvid. När man ser skillnaden på garagelack och proffslack. Vi får se vad Mo tycker också. Vad hans reaktion är på bilen nu när den är helt så här. Mo! Kom och kolla på dörrarna hur det ser ut. Ja, det är klarmonterat. Helt galet. Vad säger du? Asså! Det ser galet ut. Ja, det. Det ser inte ut som samma bil. Nej. Är du nöjd? Det är fan sjukt färg alltså. Är du nöjd? Ja, så fan. Det var till och med finare än vad jag hade förväntat mig den här färgen. Riktigt jävla grym. Och min likadan, jag också. Igår skulle ni sett mig skutta runt. Som ni säkert ser på videon. Idag kommer vi se den bättre. Ja, idag så ska vi. Jag dåligt ljus, det var ja. Fan. Jag avslutade aldrig videon jag lackerade min. Jag filmade ju båda videorna samma dag. Igår och idag. Samtidigt, men vet du det, jag ska åka till garaget och visa upp den i ljuset.
Så det kommer ni ha sett på slutet på den videon. Men jag tycker vi avrundar här. Ni kommer få se bilen helt ihopplockad sen. Vi ska byta ruta fram. Det sitter ingen ruta. Lyktorna ska sättas på. Huven ligger i garaget. Den ska tvätta rent fälgarna och allting. Så får ni se sen när bilen är 100% klar. Samma sak med min. Nu har ni bara sett karossen. Jag kommer lacka alla andra delar. Montera ihop det. Sen så får ni se bilen då. Jag vill säga tack som fan att ni kollar hela vägen. Gör en tumme upp. Prenumerera så hörs vi till nästa gång. Hello, Mo!